Lektion 1. Den hälsosamma chatten. Inga problem. Det är trevligt att prata om hälsosamma vanor medan man väntar. Jag håller med. Det gör att tiden går mycket snabbare. Vilka hälsosamma vanor tycker du är mest fördelaktigt? Jag tror att det är avgörande att dricka tillräckligt med vatten för den allmänna hälsan. Absolut. Att hålla sig hydrerad påverkar verkligen dina energinivåer. Dessutom hjälper det med koncentrationen, särskilt under hektiska dagar. Har du några hälsosamma favoritsnacks? Jag älskar mandel och frukt. De är lätta att ta tag i när du är på språng. Det är bra val. Jag måste fylla på med dem. Lektion 2. Ögonkontakt och självförtroende. Har du någonsin tänkt på effekten av att behålla ögonkontakt under samtal? Absolut. Det är ett kraftfullt sätt att visa förtroende och engagemang. Jag läste att det verkligen kan förbättra kommunikation och anslutning. Det är vettigt. När man ser någon i ögonen känns det mer personligt. Exakt. Det visar att du är intresserad av vad de säger. Har du tränat på denna färdighet i dina vardagliga interaktioner? Jag försöker, särskilt i professionella miljöer. Det bygger förtroende. Det är ett bra tillvägagångssätt. Tycker du att det är utmanande för vissa? Ja, det kan vara tufft, speciellt för dem som är blyga eller oroliga. Lektion 3. Skattesystemet. Produktiva diskussioner kan leda till ett rättvisare skattesystem. Absolut. Det är viktigt för alla att känna sig representerade i dessa beslut. Och att hitta en gemensam grund kan hjälpa till att lindra spänningar mellan olika grupper. Ja, samarbete leder ofta till effektivare lösningar. Jag tror att transparens är nyckeln även i dessa diskussioner. Definitivt. Människor måste lita på processen för att den ska fungera. Har du varit inblandad i några diskussioner om skattereformer? Jag har. Det är intressant att se olika perspektiv mötas. Jag skulle gärna delta i sådana dialoger för att lära mig mer. Lektion 4. Forskningen. Vi borde forska mer om det. Definitivt. Låt oss ta reda på den senaste utvecklingen. Det finns så mycket information tillgänglig online nu för tiden. Ja, och vi har lätt tillgång till akademiska artiklar och studier. Jag tror att det skulle vara bra att jämföra olika synpunkter också. Det är en bra idé. Det kommer att ge oss en väl avrundad förståelse. Dessutom blir det mer engagerande att diskutera våra resultat tillsammans. Jag håller med. Låt oss avsätta lite tid för att dyka in i det. Låter perfekt. Jag ser fram emot vår upptäckt. Lektion 5. Fantasi. En vante skulle bli en bra sovsäck om du använder din fantasi. Det är en kreativ tanke. Vilka andra användningsområden kan du tänka dig? Du kan också använda den som en mysig påse för småsaker. Det är sant. Det är otroligt hur vardagliga föremål kan ha flera syften. Exakt. Om du tänker utanför ramarna kan nästan vad som helst återanvändas.
Har du någonsin testat att göra något nytt av gamla material? Ja, jag har gjort planteringskärl av gamla burkar förut. Det är en fantastisk idé. Återanvändning är både roligt och miljövänligt. Jag håller med. Det uppmuntrar kreativitet och hållbarhet på samma gång. Lektion 6. Snygga val. Jag funderar på dessa bruna läderstövlar. De ser riktigt snygga ut. Det gör det. Brunt läder är ett så klassiskt val som passar till allt. Exakt. Jag tror att de skulle passa bra med både jeans och byxor. Har du testat dem än? Komfort är lika viktigt som stil. Inte än, men jag planerar att kolla passformen snart. Jag vill se till att de är bekväma att gå. Det är ett smart drag. Ett par bra stövlar ska kännas som om de är gjorda för dig. Dessutom tenderar läder att bli bättre med åldern, vilket är en bonus. Ja, och de kan vara ganska hållbara. Du kommer få mycket slitage av dem. Jag kan redan föreställa mig hur de skulle komplettera mina outfits. Lektion 7. Födelsedagstraditioner. Jag älskar hur speciella födelsedagsritualer kan vara. Vi brukar sjunga Happy Birthday och blåsa ut ljusen. Det är en så glad tradition. Det gör verkligen att dagen känns festlig. Absolut. Det är alltid spännande att träffa vänner och familj för en stunden. Och tårtan är definitivt höjdpunkten. Vilken är din favoritsmak? Jag är ett fan av chokladkaka. Det är ett klassiskt val för fester. Choklad är alltid en vinnare. Har du några andra födelsedagstraditioner? Ibland spelar vi spel eller delar roliga historier om födelsedagspersonen. Det låter kul. Det bidrar verkligen till feststämningen. Ja, det är ett bra sätt att skapa bestående minnen tillsammans. Lektion 8. Komma i form. För att starta en träningsrutin tycker jag att det är bäst att börja med kroppsviktsövningar som armhävningar och knäböj. Det är en bra idé. De är effektiva och kräver ingen utrustning. Exakt. Dessutom kan du göra dem var som helst, vilket är superbekvämt. Jag älskar hur mångsidiga kroppsviktsövningar är för att bygga styrka. Ja, och de hjälper också till att förbättra flexibiliteten och uthålligheten. Har du satt upp ett specifikt mål för din träningsresa? Jag vill bygga upp en övergripande styrka och öka min uthållighet för utomhusaktiviteter. Det är ett gediget mål. Konsekvens är nyckeln till att se framsteg. Jag håller med. Jag planerar att införliva dessa övningar i min dagliga rutin. Lektion 9. Konstforskning. Finns det några konstgallerier eller museer i närheten? Jag skulle älska att uppskatta lite lokal konst. Ja, det finns några fantastiska platser i stan. En av mina favoriter är det moderna konstgalleriet. Det låter spännande. Jag tycker om samtida verk som utmanar traditionella åsikter. Du kommer att älska det här galleriet. De är ofta värd för intressanta utställningar. Har du varit på några nya utställningar där? Ja, jag såg en fascinerande installation förra månaden som verkligen fick mig att tänka till. Det är häftigt.
Jag uppskattar konst som väcker samtal. Jag också. Det är fantastiskt hur konst kan spegla samhället och väcka känslor. Jag är spänd på att utforska och se vad som inspirerar mig. Lektion 10. Skapa minnen. Framtidsminnen låter intressanta. Hur skapar man ett bestående minne? Jag tror att det hjälper att fånga ögonblick genom foton och journaler. Det är en underbar idé. Det är trevligt att se tillbaka på speciella tider. Ja, och att dela erfarenheter med nära och kära gör dem ännu mer meningsfulla. Jag håller med. Ibland kan bara återberätta historier hålla dessa minnen vid liv. Exakt. Jag gillar också att skapa traditioner som kan föras vidare. Dessa kan bli omhuldade familjeminnen med tiden. Ja. Det är som att bygga ett arv genom delade upplevelser. Jag älskar det perspektivet. Det gör att varje ögonblick känns betydelsefullt. Lektion 11. Korrekturläsning. Jag har korrekturläst mitt arbete och jag tror att det kunde vara mer kortfattat. Det är en fantastisk färdighet att utveckla. Tydlighet är nyckeln i kommunikation. Exakt. Jag vill se till att mitt budskap är lätt att förstå. Har du hittat några specifika områden som behöver förbättras? Ja, jag märkte att vissa meningar är för ordrika och kan förkortas. Det är häpnadsväckande hur att ta bort onödiga ord kan öka klarheten. Jag kommer att göra de nödvändiga justeringarna innan jag skickar in den. Det låter som en gedigen plan. Det är alltid bra att förfina sitt arbete. Tack. Jag känner mig mer säker på det nu med din input. Lektion 12. Minnesvärda vistelser. Jag uppskattar din hjälp med att planera min vistelse. Jag är exalterad över upplevelsen. Vi strävar efter att göra din vistelse minnesvärd och jag är här för att hjälpa dig. Det är betryggande. Jag älskar att besöka nya platser och utforska. Jag kan föreslå några fantastiska lokala attraktioner och restauranger för dig. Jag skulle älska det. Det är alltid trevligt att få insidertips. Dessutom kan jag hjälpa dig med alla bokningar du kan behöva. Det skulle definitivt spara mig tid och göra saker enklare. Exakt. Jag vill se till att du har en underbar tid här. Jag ser fram emot det. Tack för att du är så hjälpsam. Lektion 13. Potluck-traditioner. Så underbar tradition. Jag kan inte vänta med att se dig på dagen för potluck. Jag ser fram emot det också. Potlucks är alltid så roligt. Alla tar med sig något unikt, vilket gör måltiden speciell. Ja, och det är ett bra sätt att prova nya rätter från vänner. Jag funderar på att göra min berömda pastasallad till evenemanget. Det låter läckert. Jag är säker på att alla kommer att älska det. Jag hoppas det. Det är alltid en hit på sammankomster. Jag tar med efterrätt för att balansera måltiden. Perfekt. Det kommer att bli en fantastisk dag fylld med god mat och skratt. Lektion 14. Hitta restauranger. Ursäkta mig,
Kan du berätta vad närmaste restaurang är? Säker. Det finns ett bra ställe bara några kvarter härifrån. Det låter bekvämt. Vilken typ av mat serverar det? De är specialiserade på italiensk mat, som alltid är en publikbehaglig. Jag älskar italienska. Pasta och pizza är några av mina favoriter. Du kommer definitivt att njuta av deras meny. Allt är nygjort. Det är fantastiskt att höra. Rekommenderar du några specifika rätter? Deras lasagne är exceptionell och tiramisu är ett måste prova till efterrätt. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Tack för rekommendationen. Lektion 15. Kulinariska val. Vilken typ av mat ska vi äta ikväll? Vad sägs om att ordna en medelhavsmiddag? Det låter fantastiskt. Medelhavsmat är så smakrik och hälsosam. Jag håller med. Rätter som hummus, falafel och färska sallader är alltid en hit. Dessutom finns det så många alternativ för alla smak. Exakt. Det är perfekt för att dela och prova en mängd olika smaker. Jag skulle kunna äta grillad kebab och tzatziki-sås just nu. Det skulle vara läckert. Låt oss hitta en bra restaurang som serverar det. Jag ser fram emot att njuta av en härlig måltid tillsammans. Lektion 16. Mina tidiga år. Det är svårt att tro att det har gått 25 år sedan jag flyttade till Toronto. Verkligen. Vad var ditt första intryck av Kanada? Jag minns att jag kände mig både upprymd och överväldigad av den nya miljön. Det låter som ett äventyr. Vad minns du från dina första 5 år? Jag blev förvånad över den mångkulturella atmosfären. Det öppnade mina ögon för mångfald. Det låter berikande. Fick du lätt vänner under de första åren? Överraskande. Ja. Barn är bra på att få kontakt oavsett språkbarriärer. Det är underbart. Vilka aktiviteter gillade du under den tiden? Jag älskade att utforska parker och prova olika maträtter med mina nya vänner. Lektion 17. Kulturarv. Britterna är lika mycket arvtagare till arvet från den europeiska kulturen som alla andra nationer. Absolut. Deras historia är djupt sammanflätad med kontinenten. Det är intressant hur olika kulturer påverkar varandra över tid. Ja, och det formar identitet på komplexa sätt. Tycker du inte? Definitivt. Litteratur, konst och traditioner återspeglar alla detta rika arv. Och varje land bidrar med sin unika smak till den kulturella mixen. Exakt. Det gör att utforska historien så mycket mer engagerande. Jag älskar att lära mig om hur dessa influenser manifesterar sig i det moderna samhället. Jag också. Det är en påminnelse om vår delade mänsklighet och sammanlänkning. Lektion 18. Konstnärliga tips. För att lägga till textur till dina målningar, överväg att använda olika verktyg. Det är ett bra tips. Har du några andra förslag? Ja, prova olika vinklar och perspektiv för en fräsch look.
Jag älskar idén att experimentera med vinklar. Det kan förändra allt. Det kan det verkligen. Att blanda olika medier kan också skapa fantastiska effekter. Det är sant. Jag har sett några konstnärer blanda akryl med pasteller vackert. Det tillför djup och dimension som är svåra att uppnå annars. Jag ser fram emot att prova det i mitt nästa stycke. Du borde. Allt handlar om att hitta vad som resonerar med din stil. Lektion 19. Telefonnummer. Kan du upprepa det igen, snälla? Säker. Det är 206555. Jag förstår. Och vad är riktnumret för det numret? Det är viktigt för mig att komma ihåg det när jag sparar det. Ja, riktnummer kan vara lite knepigt ibland. Det kan de verkligen. Jag dubbelkollar alltid för att undvika misstag. Bra idé. Det är lätt att blanda ihop siffror när du har bråttom. Exakt. Att ta dig tid kan rädda dig från framtida problem. Absolut. Jag gillar att skriva ner dem direkt. Lektion 20. Balanseringsplaner. Det är viktigt att göra planer och hålla sig till traditionella skalor i livet. Sann. Men samtidigt borde vi inte känna skuld för att ändra dem. Exakt. Livet är oförutsägbart och flexibilitet kan vara nyckeln. Ja, att anpassa sig till nya situationer är en värdefull färdighet. Ibland är det nödvändigt att prioritera vårt välbefinnande framför stela planer. Jag håller helt med. Skuld bör inte hindra oss från att göra val. Allt handlar om att hitta en balans som fungerar för oss individuellt. Absolut. Det är grunden för ett lyckligare liv. Jag är glad att vi kan diskutera dessa viktiga ämnen öppet. Lektion 21. Ohälsosamma övertygelser. Många kvinnor tror att de måste vara väldigt smala för att bli accepterade. Det är olyckligt att samhället ofta främjar sådana ohälsosamma ideal. Ja, och detta tryck kan leda till farliga vanor. Exakt. Det är viktigt att främja kroppspositivitet och självacceptans. Jag håller med. Alla har en unik kropp som förtjänar respekt. Och hälsa ska handla om att må bra, inte bara utseendet. Absolut. Vi måste flytta fokus till övergripande friskvård istället. Ja, att uppmuntra hälsosamma vanor är mycket mer fördelaktigt. Tillsammans kan vi stötta varandra i att omfamna vårt sanna jag. Lektion 22. Mediepåverkan. Vissa människor tror att tittare av ett sådant program kan vara mer benägna att använda ett vapen. Det är en oroande tanke. Media kan ha en betydande inverkan på beteendet. Ja, det väcker frågor om ansvar i medieskildringar. Jag tror att det är viktigt att ta hänsyn till de budskap vi konsumerar. Exakt. Diskussioner om våld i media är mycket aktuella idag. Och det är avgörande att främja kritiskt tänkande hos tittarna. Jag håller med.
Utbildning kan hjälpa till att mildra vissa av dessa influenser. Ja, det är nödvändigt att uppmuntra dialog om dessa frågor. Allt handlar om att främja en säker och informerad gemenskap. Lektion 23. Marathon Legacy. Löpare har sedan dess försökt springa liknande långa maratonsträckor. Ja, det är fascinerande hur traditionen fortsätter in på 1900-talet. Långdistanslöpning har en rik historia som inspirerar många idag. Absolut. Det är fantastiskt att se hur långt sporten har utvecklats. Och varje maraton berättar en historia om uthållighet och styrka. Ja, varje löpare har sin egen motivation för att delta. Det är inspirerande att bevittna engagemanget i träning för sådana evenemang. Definitivt. Gemenskapskänslan bland löparna är också speciell. Jag beundrar hur maraton förenar människor för ett gemensamt mål. Lektion 24. Utbildningsfokus. Relativt lite ansträngning görs för att uppmuntra och utveckla dessa utbildningsområden. Det är sant. Vissa ämnen förbises ofta i läroplanen. Det är viktigt att ta itu med alla aspekter av lärande för en väl avrundad utveckling. Ja, särskilt inom kreativa områden som främjar kritiskt tänkande. Jag tror att varje elev förtjänar tillgång till olika utbildningsmöjligheter. Absolut. Det kan tända passioner och talanger på oväntade sätt. Vi måste förespråka ett mer balanserat förhållningssätt till utbildning. Ja, det är viktigt att främja kreativitet vid sidan av traditionella ämnen. Tillsammans kan vi driva på förändringar som gynnar framtida generationer. Lektion 25. Matlagningstips. Exakt. När pastan är klar, kokar vi den i saltat vatten i bara några minuter. Det låter enkelt nog. Har du en specifik tidpunkt i åtanke? Cirka 5 till 7 minuter bör göra, beroende på tid. Jag älskar hur pasta kan vara så mångsidig i rätter. Ja, det passar bra med många såser och ingredienser. Vilken är din favoritpastarätt att göra? Jag tycker om att göra spaghetti med färsk tomatsås. Det är klassiskt. Det låter läckert. Jag kanske provar det nästa gång. Du borde. Det är alltid en vinnare vid middagsbordet. Lektion 26. Träningsglädjen. Många upplever att de mår väldigt bra när de tränar. Det är så sant. Det är fantastiskt hur fysisk aktivitet kan öka ditt humör. Absolut. Efter ett bra träningspass känner jag mig alltid mer energisk och positiv. Samma här. Det är som ett naturligt sätt att lindra stress. Dessutom hjälper det till med den fysiska hälsan, vilket är lika viktigt. Definitivt. Regelbunden träning kan förbättra det allmänna välbefinnandet. Har du en favoritform av träning som du gillar? Jag älskar yoga. Det håller mig flexibel och centrerad. Det låter bra. Jag föredrar att springa. Det ger mig en känsla av frihet. Lektion 27. Valurnan.
Det verkar som om valurnan har blivit en samlingspunkt för många diskussioner. Ja, men de kommer inte att lyssna på ett hus som har blockerat den vägen. Exakt. Det är frustrerande när tillgången är begränsad på det sättet. Lyckligtvis finns det många alternativ för oss att uttrycka våra åsikter. Det är sant. Vi kan fortfarande hitta sätt att göra våra röster hörda. Har du funderat på olika metoder för att engagera dig? Jag har. Att delta i communityforum kan vara en bra början. Det är en bra idé. Att delta i diskussioner kan verkligen hjälpa. Ja, och det uppmuntrar fler att delta i konversationen också. Lektion 28. Det polynesiska inflytandet. Visste du att polynesiska grupper anlände från andra öar i Stilla havet? Ja. De har haft en så rik historia av utforskning och bosättning. För långt över 1000 år sedan navigerade de vid stora hav. Det är imponerande hur de använder stjärnorna och havsströmmarna för att vägleda dem. Absolut. Deras kunskap om havet är fascinerande och inspirerande. Det är fantastiskt hur de anpassade sig till olika miljöer också. Ja, varje ö har sin egen unika kultur som speglar den anpassningsförmågan. Jag skulle älska att lära mig mer om deras traditioner och livsstil. Jag också. Det finns så mycket vi kan lära av deras erfarenheter. Lektion 29. Beach House Hunt. Definitivt. Låt oss börja leta efter tillgängliga strandhus nu. Det låter som ett roligt äventyr. Har du en specifik plats i åtanke? Jag tänkte på någonstans nära kusten med bra tillgång till stranden. Det är perfekt. Att vara nära vattnet är så uppfriskande. Ja, och jag skulle älska att spendera tid på att njuta av solen och havet. Har du funderat på hur många som kommer att gå med oss? Jag tror att det skulle vara bra att ha några vänner med på upplevelsen. Absolut. Ju fler, desto roligare när det kommer till strandsemester. Jag kan redan föreställa mig alla roliga aktiviteter vi kan göra tillsammans. Lektion 30. Att förstå tid. 1 år är den tid det tar för jorden att resa runt solen. Det stämmer. Det är fascinerande hur vi mäter tid utifrån denna cykel. Under större delen av historien hade människor dock inte så exakta metoder. Exakt. De förlitade sig på naturliga händelser för att spåra årstiderna. Det är intressant hur vår förståelse av tid har utvecklats under åren. Ja, och hur det påverkar vårt dagliga liv idag. Jag undrar hur olika kulturer uppfattar tid olika. Det skulle vara ett intressant ämne att utforska vidare. Definitivt. Det finns så mycket att lära om vår koppling till tid. Lektion 31. Att resa genom historien. Jag minns vad vi såg vår gymnasieskola, sedan vidare till St. Katarins och sedan Niagarafallen. Det väcker minnen. De resorna var alltid så roliga. Ja. Varje plats hade sin egen charm och historier att berätta. Niagara Falls var hisnande. Jag kunde titta på vattnet i timmar.
Absolut. Kraften i naturen där är verkligen imponerande. Och ST Katarins har en sådan härlig gemenskapskänsla. Jag håller med. Det är trevligt att minnas dessa ögonblick i våra liv. De formade vilka vi är idag, helt klart. Jag skulle älska att återbesöka dessa platser och skapa nya minnen. Lektion 32. Lokal ekologisk butik. Det finns en lokal ekologisk butik nära mitt hus som jag verkligen gillar. Åh, finns det en nära ditt hus? Det är fantastiskt. Ja, de har ett stort urval av färskvaror och hälsosamma snacks. Jag älskar att shoppa på ställen som prioriterar ekologiska produkter. Jag också. Det känns bra att stötta lokala bönder och företag. Dessutom smakar ekologisk mat ofta bättre och är bättre för miljön. Absolut. Har du besökt några ekologiska butiker nyligen? Ja, jag gick till den förra veckan och hittade några fantastiska frukter. Det är jättebra. Jag måste kolla in fler lokala alternativ. Lektion 33. De förslavade människornas resa. Resan från Afrika till Amerika var otroligt tragisk. Ja, många fler människor dog som slavar innan de lämnade Afrika. Och många fler dog på vägen över havet. Det är hjärtskärande att tänka på det lidande de fick utstå. Absolut. Deras berättelser är en viktig del av historien som måste kommas ihåg. Ja, att förstå denna historia hjälper oss att lära oss och växa som samhälle. Den betonar också vikten av jämlikhet och rättvisa idag. Jag håller helt med. Vi måste hedra deras arv genom att främja förändring. Deras motståndskraft inspirerar oss att kämpa för en bättre framtid. Lektion 34. Fånga landskap. Vi borde definitivt ha med kameror för att fånga de fantastiska landskapen. Absolut. Det kommer att finnas så många vackra sevärdheter att fotografera. Jag kan inte vänta med att dokumentera våra äventyr tillsammans. Ja. Att ha massor av bilder kommer att vara bra för att dela minnen. Dessutom är det roligt att experimentera med olika vinklar och belysning. Jag älskar den aspekten av fotografering. Det gör varje skott unik. Exakt. Varje bild berättar en annan historia om vår upplevelse. Jag är spänd på att se hur kreativa vi kan bli med vår fotografering. Låt oss se till att vi har tillräckligt med minneskort för alla dessa foton. Lektion 35. Gränserna. Kommer de att förstå mina gränser? Vissa kanske gör motstånd, men det är viktigt att kommunicera dem tydligt. Jag oroar mig för hur folk kommer att reagera när jag hävdar mig själv. Det är naturligt att känna så, men att sätta gränser är avgörande för välbefinnandet. Jag vet, men det kan vara utmanande att hålla fast. Kom ihåg att det handlar om att respektera dig själv och lära andra att göra detsamma. Det är en bra poäng. Jag måste närma mig det med tillförsikt. Exakt. Ju mer du övar, desto lättare blir det. Tack för uppmuntran. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke.